superbra. Imorgon söndag den 14 februari så är det ju Alla hjärtans dag, och i dagens video så hade jag tänkt att visa er två stycken olika snack ideas, eller typ godis som man kan göra själv till Alla hjärtans dag, till kanske någon du tycker om eller bara äta upp själv som jag tänker göra. Så är ni intresserade av att se de här två olika godis DIYsen så är det bara att fortsätta kolla. Så den första DIY:n jag kommer visa er är chokladdoppade jordgubbar, och det här är ju en väldigt, väldigt enkel dessert, men också en superbra present att ge bort till någon man tycker lite extra mycket om. Och då kommer du ju självklart behöva lite jordgubbar, sen lite blockchoklad. Jag hade mörk choklad här, men om du känner dig lite extra ambitiös kan du ha vit choklad och färga den rosa kanske. Sen så hade jag lite olika toppingar. Jag hade bland annat hackade hasselnötter, lite vit choklad och sen lite strössel. Sen började jag med att smälta min choklad över vattenbad och rörde om hela tiden för att den inte skulle brännas. Sen är det då dags att dekorera, och jag började då såklart med att doppa jordgubbarna i chokladen, och sen så använde jag mig utav de toppingarna som jag hade valt. Sen så kan du ju självklart använda precis vad du vill här. Jag vet att många tycker om kokos ihop med choklad. Personligen så hatar jag kokos så det kommer jag inte välja. Men det är också någonting som gör det väldigt speciellt om du ger bort det till någon, att du kan ju använda den toppingen som du vet att den personen tycker extra mycket om. Och svårare än så är det inte. Det är, alltså det här är så gott, jag kan verkligen inte beskriva. Om ni inte har testat att doppa jordgubbar i choklad så måste ni testa den här DIY:n. Sen till min nästa DIY kommer jag visa er hur man gör Oreo-tryfflar, och de här är superenkla de med och helt oemotståndliga, jag lovar er. Och i denna DIY kommer ni även behöva blockchoklad. Jag blandade både mörk och mjölkchoklad. Sen behöver ni självklart Oreo-kakor och någon typ av topping här med. Jag valde mig utav hjärtströssel, och sen behöver du också lite Philadelphia-ost. Sen det första vi kommer att göra är att bryta Oreo-kakorna i lite mindre bitar och lägga i en matprocessor och smula ner dem. Sen så blandade jag mina Oreo-smulor med ungefär 150-200 gram Philadelphia-ost, och så blandade jag ihop det med mina fingrar till en jämn smet. Sen så började jag att skapa mina tryfflar genom att rulla dem till små bollar och lägga på en skärbräda som var täckt utav plastfolie. Och det här är jättesmart tips. Om du inte orkar diska efter dig sen så är det bara att ta bort plastfolien så är skärbrädan ren. När jag hade rullat ihop alla mina tryfflar så ställde jag in dem i kylen, och under tiden som de var i kylen för att stelna till lite grann så började jag och smälta min choklad som jag sen kommer att doppa tryfflarna i. Och sen väldigt liknande till som vi gjorde i den förra DIY:n så kommer jag bara att rulla runt mina tryfflar i chokladen och täcka dem helt och hållet och sen toppa med mitt hjärtströssel. Let the good times carry on. Let dancing.
Jag kan bara beskriva de här tryfflarna med ett ord och det är oemotståndliga. Jag skulle lätt vilja ha det här som present på Alla hjärtans dag. Det var allt för den här videon. Jag hoppas verkligen ni tyckte om den. I så fall kanske ni kan ge en tummen upp. Och glöm inte att jag älskar er väldigt, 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 väldigt mycket. Och jag är otroligt tacksam för att ni stöttar mig så pass mycket som ni gör. Och all min kärlek går ut till er. Sen som vanligt får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och så ses vi i nästa video. Hejdå! Cause you and I